Kan det lätt är tillbaka. Jag säger välkommen. Massor av frågor och massor av svar som vi hoppas. Och massor av barn. Här ska ni få höra Kristoffer när han förra veckan beskrev dinosaurier. Det finns både köttätare, växtätare, trädätare, trehorning. Det vet väl vad det är. Det är en triceratops. Ja. Det är en påläst pojke. Jag hoppas också att våra gäster ska vara pålästa. Framförallt första laget, Marie Göransson. I ditt yrke måste man vara påläst, inte sant? I ditt yrke måste man vara påläst. Ja, helst. Teater fordrar att man memorerar mycket. Ja, det lär man sig. Det blir ju en yrkesskada. Ja. Man tränar upp sig. Ja. Men i det här programmet kan man inte förbereda sig. Nej, men man kan ta med sig en kompis. Ja. Vem är det? Amis. Amis, välkommen hit. Amis Eriksson. Marie, vem är Amis? Amis är en klasskamrat till mig från Linköping. Det är, tror jag, 38 år sedan vi träffades. Oj, första gången vi läste alla våra läxor. Ja. Hon var jätteduktig, så jag läste med, fick läsa med henne. Eller fick vara med henne. Amis, vad var det för skola? Det var Linköpings flickskola. Åh, flickskola. Mm. Det var tjusigt. Det var på den tiden så. Ja. Mm. Ja. Hur var Marie då? Var... Jo, bra. Duktig. Ja, hon rolig kompis. Ja. Mm. Hon spelar teater redan då? Ja, kan man nog säga. Ja. Var kommer du ifrån? Ja. Var kommer du ifrån, Amis? Vad säger du? Var kommer du ifrån? Från Borås kommer jag ifrån. Det var någon som sa att du brukar sjunga om Borås. Ja, vid vissa tillfällen. Men... Ja, det är det tillfället nu. Nej, nämligen. Det tror jag inte. Jo, visst är det, Marie? Jo, men vi måste ju ta den här lilla Borås-kampsången. Ja, får vi höra. Men du vet, jag vet inte om jag vågar för att jag får så mycket själv. Men vi tar den fort då. Ja. I en sänka mellan bergen ligger Knallestan Borås. Kan vi få en annan ton? Nej, det är bra. Ja, det är underbart. Ni får börja kör omedelbart. Får vi jobb? Ja, det, ja ni får jobb på en gång. Tack. Och ni ska få hårt motstånd också, nämligen Ulf Larsson. Ulf Larsson som står på alla möjliga scener, inte sant? Ja, lite. Jo, det är det. Folkan och sådär. Och mest den och lite tv. Ja, folkkär programledare. Ja. Nej, men programledare i alla fall. Ja. Ulf, som har hjärtat på rätta stället, sägs det. Såg jag i en tidning också förresten. Du, vem har du tagit med dig? Jag har tagit med mig Claes Fahlén. Claes, vad har du för relation till Ulf? Vilket flickskolan. Nej, det var ett barnprogram faktiskt för en 8 år sedan. Ungefär, var det 8? 7, 8 år sedan. 48 år sedan. 7 år sedan, Då passar det alldeles ut mig. Som heter Björn Olsson. Mm. Ja, just det. Så det var, det vi gjorde vi. Så träffades vi. Ja. Ja, jag förstår att ni har inte lätt tillsammans. Nej. Vi ska se om det går lättare nu när det är dags för barnen att beskriva ord för lagen. Allra först för Marie och Amis. Jakob är 5 år och säger så här om första ordet. Det är vitt. Det kan vara vitt. Och så kan det vara så. Det ska vara svårt i början för det är 15 poäng som står på spel. Det kan vara vitt och så kan det vara så. Så. Ja, jag associerar ju till snö med en gång. Men nej, det kan ju inte vara så. Nej, det kan inte vara så. Ja, det kan det ju vara. Man kan göra en snöhydda som ser ut så. Mm. Men vad? Vitt. Det finns ju mycket som är vitt, så det är bara att hugga till. Ja, ett lakan kan du naturligtvis. Lakan är inte rätt. Erik, 6 år. 10 poäng är det värt, och nu är det Ulf och Claes som svarar. Man kan leka i det. Rödben. Sådana jättesmå har den. Man kan leka i det, och så har det små jättesmå ben, vitt, och så ser det ut så här. Ja, men alltså det kan jag det va. Nej men helt tror jag inte. Nej, vi har inte svarat. Vi har svarat. Nej. Nej, men där är men säng kan det vara lite. Det vill säga säng. Ja, säng. Säng är fel. Det var det inte. Men Pontus 7 år.
gör att det blir lite lättare, hoppas vi. Och Marie och Amis kan då svara och få 5 poäng. Det är lite avlång så, och sen så, och så, och så. Och så har man en kran här som man blir på. Så fyller vatten som man har en propp här. Badkar. Badkar är rätt, ja visst. De första 5 poängen gick till Marie och Amis. Nu ska vi se vad Ulf och Claes har för chans på 15 poäng när Elin 4 år säger så här om nästa ord. Ja, det är sån här som mamma har som är runt och mjuka som hon och liksom olika sorter som är prickar på och ser. Och så finns det inga prickar på som är runt. Alltså, ja, vi ja, jag tror alltså, nej men alltså, jag hörde att hon sa, kan du inte texta det här? Det var runda saker. Ja, vi tror på kuddar. Kuddar var ingen dum gissning. Molly 6 år ger chansen till Marie och Amis. Brukar man stoppa många saker med? Man brukar stoppa många saker med det, och det är alltså inte kudde då. Man brukar mjuk. Stoppa många saker. Stoppa. Stoppa. Ja, jag trodde det var någon sorts bikini-BH. Ja. Men det kan, det ju kan man nog stoppa det också. För detta var inget svar. Alltså. Nej. Nej, så kan man stoppa många saker i. Eller med. Kunde det vara? Eller som hon säger där, lite mjukt är det. Lite mjukt. Ja, men det säg någonting mjukt alltså. Man kan så mycket som är mjukt. Alltså, men det, det kan inte vara någon strumpa som man stoppar. Strumpa? Kan det vara en strumpa? Strumpa är fel. Molly kommer tillbaka och ger mer beskrivning. Nu Ulf och Claes, har ni chanser på era första poäng? Det är vitt och så är det nästan som sockervadd. Så paretare, så är det luddrigt. Som damm och sånt där. Det verkar som Claes och Ulf är inne på rätt svar. Bommel. Bommel. Ja, det finns ju såna tussar ja, också. Ja, ja, det finns. Den här Molly, hörni, hon är, det är ingen någonting som ni ska gissa på, men hon har en fantastisk fantasi och berättelsekonst. Hör ska ni föra. Här är Molly. Hon är jättejobbig. Jag tycker det är konstigt mer. Jo, många djur, vet du dem, ja? Det finns en del djur på filmer då, som har skinne. Stoppar de nya händer innanför skinne bara. Sen tar de upp, så kanske de tar en tändsticka eller någonting. Ja, alltså, så de där plåsterna som de sätter på sig medans, det bombrar i dem. Ja. Marie, det är kanske någonting för teatern det där. Ja, det tror jag. Det är nog någon blivande. Tredje ordet. Nu är det Marie eller Amis Eriksson som ska klara av det. Karl är 5 år och säger så här. Ja, det är ju... Den kan ju vara... Den är ganska lång och så är den kort och så är den lång igen. Och den hittar jag 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så där. Den är lång och så är det kort och så är det lång och så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådär. Det är en bra beskrivning. Kan vara någon sorts linjal, nej. Vad sa du? Någon sorts linjal. Hela 15 poäng. Och därmed så går ni upp i ledningen till 25. Jag fick en chock. Ja. Men... Ulf och Claes, de har chansen på sina 15 poäng om de klarar av förstås vad Susanne beskriver här. Hon är 6 år. Man kan ha det tillsammans ibland. En ypperlig beskrivning. Ja. Är den inte bra? Ja. Man kan ha den tillsammans ibland. Ja, det är så mycket att välja på i och för sig. Man kan ha det tillsammans ibland. Man kan ha det tillsammans ibland. Ja. Man kan ha det tillsammans. Jag tror att man kan ha tillsammans ibland. Det tror jag är... Ja, man kan säga att det här låter väldigt mycket konstigt, men jag säger...
jag säger kärlek. Kärlek var ett, det var en mycket vacker beskrivning. Du, det var nästan värt en stilpoäng. Ja. Susanne är tillbaks till Marie och Amis och nu är det 10 poäng som ni har chanser på, det är samma ord. Man kan ha det med vem som helst och så kan både flickor och killar ha. Ja, det är så rätt. Vänskap tror vi. Vänskap är också ett bra förslag, men Caroline ska väl ge chansen äntligen då till Ulf och Claes med det ord vi är ute. Ja, tack. Kanske om kanske en flicka hade fått en ny häst och då ville inte hon berätta det för någon utan bara för en. Och då vill den andra höra vad det är. Och det får hon inte. Ja, då har vi svaret. Hemlighet. Ja, visst. Så är det. Det står 2010. 2010 alltså till Maries lag när vi nu går till nästa gren som heter ord för ord och där vi ska pressa våra gäster i 45 sekunder. Det gäller att hitta synonymer. Ulf eller Claes ska ut först. Vem är det? Ja, vi har dragit lott om det här så det blir jag då. Det blir du, Ulf. Mm. Då ska vi se. Det är ord som börjar på bokstaven H som är Harry. Ja. 45 sekunder från mig nu. Knack, Pippi. Hackspett. Paul Unlund. Pass. Flickhoppningsplan. Pass. Kontike kapten. Heyroll. Alsterlind aktivitet. Hike. Programutropare. Aktionsutropare. upp och ner maskin. Pass. Kalufs detalj. Hår. Trollpacke kastrull. Pass. Nederbördsgevär. Pass. Andra nubben. Halva. Kaj omgärdad. Hamn. Köpenskapsåkare. Handelsresande. Flytgarage. Han går. Förkutare. Hare. Hare, ja visst. Och 8 poäng. Ja, upp och ner maskin skulle vara hiss. Ja, just det. Förstås. Ja, ja. Och flickkopplingsplan Hage. Paul Unlund Haga. Och nederbördsgevär skulle vara hagelbössa. Det låter som en... Bra, va? Mm. Ja, har du suttit och klurat länge. Ja. Mellan kanonlåtarna. Ja, det är bra. Nu är det... Nu är det Marie eller Ami som ska pressas. Ja, jag försökte ju få flickebarnet här, men jag vet inte. Är det min Marie? Ja, ja, med hjälp då. Ja. Okej, varje ord börjar på bokstaven I som är Ivar. När vi nu säger 45 sekunder från och med nu. Ko, tugga. Idisla. Tillståndslös. Immun. Telefonbråttom. Il. Fönsterfukt. Imma. Spontan agera. Pass. Kusinkärlek. Pass. Kofotshändelse. Idiotsak. Hemligt närvarande. Inkognito. Wigwam-gubbe. Indian. Säljgäst. Pass. Journalist-enkät. Pass. Ögontjej. Iris. Vinterkrypin. Ide. Idealsnubbe. Idol. Paradisplats. Idol. Nej. Det skulle vara... Det skulle vara idyll med 8 poäng. Ja, ställningen 28-18 när nästa gren dyker upp som heter Vem. Folk på stan har beskrivit kända personer. För er gäller det att klara av det. Vem som helst kan få trycka när ni vet vem det är. Då blir det 15 poäng. Säger ni fel går 5 poäng till motståndarlaget. Vem är det? En sångerska. Ja, hon har även spelat med en hel massa revyer och sådant också. Under vinrankan. Jag kommer från samma plats som Tage Erlander då. Från Värmland. Monica Zetterlund. Ja, det är rätt. Det är rätt.
Monica Zetterlund, de hann någon hundradels sekund före er. Men ni har en chans till alla fyra. Det är någon fel här. Ni tyckte ni var först. Ja, ja, men okej. Men det tyckte inte domaren. Nej, Var sitter vi han? Har... Vi har en chans till för allihopa. Här kommer det. Vem är det som beskrivs? Sångare. Många som imiterar honom. Mörkhårig. Smal. Ulf och Claes har tryckt. Vad är det för svar? Elvis Presley. Elvis Presley! Oh! Ja, mycket bra. Det var snabbt markerat, måste jag säga. Ja, det är många imiterar honom. Ja. Det är det. Ja, det stämmer. Det var det. Ja. Du gick honom, tycker jag. Har du imiterat honom? Det har jag gjort, ja. I en, hur låter han? Det kommer jag inte ihåg nu. Men jag vet, han har gjort en låt till Tandläkarnas Riksförbund som heter Love Me Tender. Nya barn, nya beskrivningar och förhoppningsvis nya svar kommer här när Erik 5 år ställer frågan till Marie och Amis. Vad är det för ord? Fjädrar, så är det hår och så är det och kropp och mag och ben och fötter och hals och nacke. Och så var det rygg. Sammanfattningsvis kan man säga att han beskriver en kropp och så fjädrar. Och så fjädrar. Gud, så söt han. Han säger hals och vad säger mage och ben. En indian. En indian. En indian! Vilka tjejer! Vilka tjejer! Det var faktiskt Annie som sa indian, men jag har lite högt. Det var suveränt. Ni vet att man kan ju beskriva en indian på många sätt. Amir, 5 år, han säger så här. Och så har han en kniv. Och så en bälte. Och så en kalsonger. Ja, men det är ju sant. Han har kalsonger. Och Patrik, förstår ni, Patrik, han vill tala om, och det kan han också, han vet verkligen var indianerna bor. Hör. I Amerika, Indien, Bosnien. Jag menar i Amerika, Sydafrika, Sydamerika. Syditalien. Syditalien. Det är en plats för indianer, då vet ni det. Ja, nästa ord. Ulf och Claes har 15 poäng chans. Pontus är 7 år och beskriver ordet så här. Som clowner gör. Jag hörde faktiskt. Som clowner gör. De gör ju en hel del saker. Nu gäller det att gissa på rätt sak. Ja, alltså jag tror nästan vi måste... Ja, jag tror vi säger så. Va? Vi säger så. Snubblar! Snubblar var fel, men Molly 6. Hon har chansen att hjälpa Marie och Amis. Lättare än det ser ut. Nej, det är svårare än det ser ut. Det är lättare än det ser ut. Nej, det är svårare än det ser ut. Och clowner gör det. Vad är det de gör som ser svårt ut? Står de kullerbytten? Ja, men det är ju inte så svårt så att ni måste svara något. Ja, det är ännu mer spännande. Det är mer kryptiskt alltså med att de... Att de ser glada, ledsna, men att de ser glada ut eller någonting sånt där, va? Det är svårare än det ser ut. Eller så, roligt, va? Så talar teatermänniskan. Jag tror att det är någonting med deras leende, och det är inte så lätt att se så glad ut när man är så ledsen som clown, tror jag. Det var en lång och härlig utläggning som man ser. Som du förstår. Fredrik, 5 år. Samma ord. 5 poäng chans. Det är så här. De gör. Det är. Jonglerar!
börjar krypa närmare här nu. Det är 58 poäng i Maries lag och 38 i Ulfs. Sjunde ordet kommer här. Amis Eriksson och Marie Göransson. Ni har chansen när Lina beskriver det så här. De kan se så eller så. Nej, det var... Jag brukar göra såna här, men när jag börjar med såna som är så fina. Ja. En avancerad flicka, för hon har börjat med såna, säger hon. Hon tänker på framtiden. Hon kanske bara broderas lakan eller något som hemgift. Men hon har börjat, hon kan se, så det är någonting som hon gör med händerna, tror jag. Hon målar eller hon syr eller hon ritar någonting. Ja. Eller om hon kanske bakar någonting då? Jo, men hon bakar nog några... Vad sa du, Amis? Det kanske är såna här bakformar eller någonting sånt där. Ja, ni hör vad domaren säger. Det är inte rätt. Petter, 6 år. Ulf och Claes. De var blåa. Helt blåa. Och så har mamma knytt fast dem i, så här att med snöre. Ja, i hans fall så är de blåa. Och mamma har knytit fast dem med ett snöre, säger han. Mm. Det har mamma gjort. Mm. Ja, men då kan jag säga. Alltså, var knöt din mamma fast med ett snöre? Alltså, om du tänker på Claes hemma hos mamma, vad är det som finns fastknutet med ett snöre? Vi tror att vi kan det, Ulf, om du kan hitta det. Till synes snöre. Eller få inte dig där. Men det kan ju vara, jo men alltså de var blåa, det inte fast med snöre. Jag tror det, jo men det är ju de här, det som man har då så. Ja. Så som mamma har. Ja. Och så som man alltså, mamma kan jag få förkläde? Sanna, 6 år. Ami som har 5 poäng, har ni chansen till. En sak som man har för fönstret när man inte vill se det. Om det är något fult eller... Om det regnar. Ja, en fin beskrivning. Det, när man inte vill se det, om det är fult eller när det regnar. Vad ja, har det? Ja, det är rullgardin eller vanlig gardin. Och då säger jag att det är rätt, säger domaren. Det är gardiner, ja visst. Men vi trodde faktiskt att det var vantar ett tag. Fingervantar ja. Och så. Ja. Eller så bara. Att en tumvant eller fingervant. Och så hängde de i snören. Ja, det har du rätt i. Mm. Ja. Vad intelligent du är, Marie. Mycket smart. Ja, vi har ett ord kvar. Det är Joakim, 6 år, som ska beskriva för Ulf och Claes. Vad är det här? Hon kan ju... Jag kan rynka sig med läppan så här. Ni får ingen mer hjälp. Man kan rynka på läpparna lite grann. Man kan rynka på läpparna lite grann. Vi drar till med något. Vi har ju allt att förlora. Och ingenting att vinna nu. Så vi drar på. Citron. Nej, det vore inget bra om det vore citron, tror jag. Och ni där hemma som kanske nu och då under den här veckan som har gått har sett en tittartävling. Nu kommer den igen. Och det är alltså det här ordet vi är ute efter. Amir är 5 år och säger så här till Marie och Amis. 10 poäng är det värt. Men håller munnar. En har mun på den andra och en har på den andra. Kyss! Jag visste det rätt! Jag visste. Och därmed så har faktiskt Maries lag vunnit med 73-38. Och ni ska få ett fint pris härifrån Lekande Lätt. Ni ska få den här beskrivningen av hemligheten. Kan ni sätta upp någonstans? Man kan ha den tillsammans ibland. Och det får ni också, ni som har vunnit tittartävlingen. Och namnet på dem, de finns i text-tv. Därmed är det slut. Vi syns igen om en vecka. Hej då! Thank you.
Och så smällde dörren i staketet. Om man har snor staket såklart.